Hej! Idag har vi åkt ut i skogen. Vi har hittat en jättefin plats här i Tingstäde som heter Kjutkeldo. Och idag ska vi göra lite insektshotell. Så vi har lite exempel på hur man ska göra. Sen kan man gå in på nätet sen och titta på, det finns massor av olika information hur man kan göra insektshotell. Men vi ska visa ett par sätt i alla fall. Jag har en tom burk här, en plåtburk. Och så har vi varit och plockat vassrör i Tingstäde träsk. Och de har lite håligheter här. Om man ska ha bin till sin trädgård så tycker de om att ha bon. Och ett insektshotell, då kan man tänka på att man har sådana här ihåliga rör som man kan få från växter. Och det är bra om de är hålen mellan 3 och 6 mm stora. Och sen ska den vara 10 cm lång ungefär. Då trivs bina väldigt bra. Så nu ska vi klippa lite här. Och Ann-Charlotte, vad gör du då? Jo, det går jättebra och så använder en sån här. Det här är en yoghurtkartong också som man kan klippa av. Och den är ungefär 10 cm den också. Och så kan man lägga kottar i den. Av olika storlekar. Så fyller man den så här med kottar. Så finns det en massa skrymslen och vrån här som insekterna kan krypa in i och bo i sitt eget lilla hotell. Vi har satt upp ett sånt hotell där borta sen som vi ska visa er också hur det ser ut. Så det är jätteenkelt att göra. Och smart att kunna använda yoghurtkartongen igen. Men varför behöver vi då bin då? Jo, för att de ser till att vi får mat på bordet. Men hur då? De åker runt från blomma till växt pollinerar. Så vi ska vara så rädda om humlorna och bina när vi ser dem. Så nu tillsammans med era vuxna, det är bara att använda fantasin och gå ut i skogen så kan ni hitta, som man får löpt lite kottar. Kanske åka till något träsk eller vid vattnet och få lite vass. Och hitta lite ett och annat och göra ett eget lilla insektshotell. Och jag hittade hemma ett gammalt djurhus. Det tror jag är min dotter som har gjort någon gång på slöden. Så här. Och den har ju bara stått och är inte använd på jättelänge. Så då tänkte jag att jag kan hänga upp den så här. Och så kan jag hänga i hela stället i vedbitar som man borrar hål i så här. Och så kan man lägga kottar bredvid. Och så fyller man på med olika material efterhand. Så kan det bo olika bin och insekter där. Och tänk vad glad och stolt du blir över dig själv. När du är med och hjälper till i naturen. Guds skapelse. Man behöver ganska mycket, va? Mm. Ja, det går sen det. Det är bra att de är olika storlekar. För det blir olika stora hål i dem. Nu kan man klippa av dem lite. Kan man bygga på här lite. Det blir massor med skrott här. Det tar naturen hand om. Det är bra med en bra sekatör. Om man har det. Ja, precis. Men en sax går också bra. Mm-hmm. Men då kan man klippa lite mindre åt gången. Kan man göra. Vet ni om att det finns ungefär 270 olika biarter bara i Sverige. Oj, ja. Och en tredjedel av dem är hotade. De är rödlistade. Alltså de försvinner väldigt fort. Ja. Så det är därför det är viktigt att vi gör så här lite insektshotell så vi kanske får behålla våra bin. Och att vi inte klipper våra gräsmattor. Kan man låta maskrosen vara kvar. Det är snaskig mat för bina. Skilla. Alla möjliga blommor. Man kan ha en liten äng på sin gård. Absolut. Man behöver inte klippa allt. Man kan klippa en bit och så spara lite. Ska vi gå och titta när vi har satt upp våra det gör vi. Insektshotell?